Hej, jag heter Hans Carstensen. Jag är besatt av att ge dig romanskrivandets olika verktyg. Så också idag, idag ska vi prata om fokus. Men innan vi kör igång, ta och prenumerera här nere så missar du inga avsnitt i fortsättningen heller. Nu kör vi igång! Fokus och ingenting annat. Var det ingenting annat? Nej, ingenting annat. Fokus. Om du inte har skrivit en novell eller en roman förut och ska skriva din första prosatext så är det lätt att det blir rörigt. Det blir en väldigt massa personer som pratar och det blir svårt för läsaren att få fokus. Var är vi någonstans? Vilka är de här människorna? Därför är det viktigaste du ska göra när du introducerar en scen att ge en indikation på var är läsaren någonstans? Var befinner sig karaktärerna? Och vilka är de viktiga karaktärerna? Då har vi fått väldigt mycket som gör att vi bottnar i scenen. När vi ska bottna i en scen, när du ska grunda en scen, så är det också viktigt för läsaren att veta var de olika karaktärerna befinner sig. I dramatik eller på film, då ser vi ju det. Men i en roman, då är det du som författare som måste visa läsaren. Och när läsaren vet var de olika karaktärerna befinner sig, då blir det mycket mer intressant. Det är ju mycket mer spännande om någon ska råna en bank och är inne på banken eller om den som ska råna banken ligger hemma i sängen. Ganska stor skillnad. Om flera är i rummet samtidigt, låt bara två vara i fokus åt gången. En bra lärobok eller en bra handledning i det här, det är att titta på amerikanska sitcoms där man är väldigt bra på att skapa fokus. Även om det är fem personer som sitter vid ett bord så är det sällan mer än två som pratar åt gången. De andra träder tillbaka och kanske när någon annan träder fram så träder någon av de här två i förgrunden tillbaka. Läsaren behöver kunna följa med i samtalet. Om läsaren tappar bort sig, då är det ingen bra förutsättning för att få till en fungerande scen. En annan sak som är bra är att göra karaktärerna olika. Om det är många karaktärer i rörelse låt dem prata på olika sätt. Låt dem vara på olika sätt. Då blir det mycket lättare för läsaren att sortera. Nu ska vi göra en övning. Jag har låtit tre stycken personer få prata. De har var sin replik, en kort replik. Din uppgift, det blir att beskriva var de är någonstans och vilka de är och lägga in det före replikerna. Hej, sa Steve. Hej själv, sa Reza. Fin dag, sa Katrin. Det största misstaget man gör i början när man skriver romaner är att man har för många perspektiv. Man vill att alla personer, alla karaktärer som jag vet någonting om ska få en egen röst. Och det kan bli väldigt rörigt för en läsare. Så bestäm åtminstone huvudperspektiv. Ja, jag skulle vilja råda dig att bestämma ett enda perspektiv. Om inte alla de här personernas perspektiv gör någonting extra för romanen. Så åtminstone ett huvudperspektiv och en första protagonist. Det kan vara en väldigt bra början. För läsaren vill veta vem hon ska följa. Läsaren vill ha en anledning att följa en person. Det är därför det blir väldigt svårt. Om du har ett plotter av personligheter så kan det bli väldigt svårt att hitta en anledning för läsaren att följa allihopa. Dessutom blir ju storyn mycket mer komplicerad. Så det blir svårare för dig, det. det kräver mer av dig. Jag säger inte att det är omöjligt men det kräver väldigt mycket av dig som författare. Därför är det dumt att skriva sin första roman på det viset. Och vad är det som gör att vi läsare intresserar oss för en karaktär? Jo, det är oftast att den karaktären har ett projekt som intresserar oss. Eller vi känner att den här Protagonisten eller karaktären har ett projekt som är väldigt viktigt för henne. Därför ska du se till att ge de karaktärer som är i centrum ett projekt. För det gör att det skapas otrolig fokus i scenen. Och som vi var inne på i klippet när det gällde scenen. Gör en scenanalys innan du skriver en scen. Försök ta reda på varför du vill skriva den här scenen, vad det ska vara till för. Och vad är det för friktion i den här scenen? Friktionen kan du centrera den här scenen kring så småningom. Om det finns friktion i scenen så kommer det finnas fokus. Då har vi kommit till övning två. Här är det samma tre personer som har varsin replik. Din uppgift här är att ge oss en tanke inifrån en av de här personerna. Där du avslöjar den här personens projekt, alltså vad den här personen, den här karaktären vill mest av allt just nu. Hej, sa Steve. Hej själv, sa Reza. Fin dag, sa Katrin. Ja, då har vi pratat om fokus. Och som ni ser innebär det först och främst att läsaren ska bottna i en scen. Du behöver grunda scenen. Läsaren vill veta vad hon är. Hon vill veta vilka de här människorna är. Hon vill också, för att följa en berättelse i det längre loppet, så vill hon veta protagonistens projekt. Det ska finnas någonting som drar längre och längre in i berättelsen. Hoppas det här gav dig någonting! Applicera det här på din egen roman nu. Och känner du att jag gör redan det här? Bra! Då kan du vänta på nästa klipp i goda ro. Lycka till med romanen!